gör din skidåkning roligare än någonsin. Travel Waxer är marknadens lättaste vallabänk. Den får utan problem plats i skidfodralet. Det betyder att du enkelt kan ha med bänken när du reser med bil, tåg eller flyg. Mindre krångel och bättre vallade skidor gör din skidåkning roligare. Travel Waxer finns i flera modeller, bland annat för alpinvallning. Travel Waxer, vallabänken som får plats i skidfodralet.